Men där finns det där. En. Ja, så där finns det, men den måste vi ge den. Du här. Ja, vad är det? Jag känner igen dig. Jag tänkte att jag låter det gå. Därför att det här är ju en industrisvamp, det är ju. Så den har mest troligen använts till att liksom skapa ganska många hundra meter fossilier på en gång liksom i sig. Men sen sys då till trädet, till försvaret eller ja, till valmarsbyxor. Utan frukten nere efter, om ni antar av stegen så jag kan få upp. Nej. Ja visst. Gör du det här långt igen? Inget är en chock. Det är en kategori. Och om det är så utifrån.
Fin
Den är i Kepstad där också, va? Den är? Ja. Minnesota. Ja, ja, ja. Konformat här och så här. Trycks de ut säden där på sidan så blir det mjöl och så kan man ställa in hur pass finmalt man vill ha det här också då, med en kil här. Sen går ju upp och ner den här då. Enkel men finurlig konstruktion och så. Ja, tror jag. Ja. Men vi har